Det känns jävligt tryggt av att spela med, måste jag säga. Ja, man inte kunnat få komma fram här. Sen vet jag inte om det bara är att man både är från norröver, men jag känner mig trygg i hans närvaro, mycket trygg. Ungefär som den här, men den här är för mjuk. Den tror jag går. Det går att tälja ner lite. Vad skulle jag ha gjort utan dig? Nej, men du hittar den ju. Jo, men det, utan din närvaro hade jag fan vågat gå ut hit ens. Jag går och tar några steg ut och kikar lite. Man får hålla raska steg efter Thomas, för att det är fan klipp i den där jävla gubbtjuven. Han går fort som fan. Ska vi försöka fånga riktiga krabbor? Kolla här. Där har du dem. Berg där. Jag tycker om Thomas vin mycket. Det är svårt att läsa av om det är ömsesidigt. Han säger inte så mycket, men... Sitter under här nu? Ja, där, ja, nu ser jag. Ja. Men har man vuxit upp med tystlåtna norrländska gubbar så vet man att den där tystnaden, den är ingen farlig. Man måste bara omfamna den och hänga med. Då blir det ganska mysigt. Fan har vi... Ska du ta han? Ja, vad det är jag funderar på. Det är lite som att gå runt med min farsa. Han mumlar lite och svär. Man hör inte vad han säger ibland. Men Thomas gör alltid någonting. Och ibland känner jag att han ser saker som andra inte ser. Och han bara gör. Och jag gillar det. Nej, det är omöjligt att hinna kappa honom. Thomas skuttar fram som en ung 19-åring. Det kan inte ha varit lätt att hamna bakom honom när han var aktiv i nog längdskidor. Det är omöjligt. Vad var det som fick stopp på det nu då? Ja? Du stannade till. Nej, jag tänkte vänta in er. Fan, du är snabb. Bara skutta fram. Du vet, när vi var... Jag och syrran när vi var små. När vi var ute på, med båten i sjön hemma. Ja. Det är ju som skärgård, vet du. Det var liksom populärt att gå runt ön. Ja. Men sen, det här hänger ihop med när man håller på och tränar. Ja. Ja, så är det. När du springer i obanat i terräng. Ja. Ja, jag försöker hänga på, men det går inte. Imponerande. Ja, jag gillar honom. Jag kan tänka mig, jag undrar lite, vart skulle vi som grupp vara om inte han var här? Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal, och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!